Hej allihopa, välkommen till en helt ny vlogg. Idag så ska vi göra en liten challenge. Vi ska nämligen så här, vi har ju 4 hästar nu i stallet. Snart 5 med lilla pingasfall. Men då så ska vi så här, nu idag då, denna video, så ska vi så här, möblera om i hästarna. Utan att den som, ja, och så ska man så här, känna och klämma, eller känna så här på hästarna liksom. Och ska man se så här vilken häst det är. Alltså till exempel man känner så här så bara, "Åh, det är Calypso, det är Pinglan." Pinglan kommer vara enkel. Det är bara att känna på hennes pannlugg och så hur fluffig hon är, så kommer man bara Pinglan. Men nu håller jag på att göra lite lunch nu där. Eller lunch vad heter det? Mellanmål heter det. Och jag äter jag nu. När jag kommer hem från skolan och sen ska vi gå upp till stallet. Nu är vi i men först så ska jag rida Calypso. Ja, och först ska vi göra det som din gosse hund. Gosse vovve. Så ja, så det ska vi göra nu. Okej, nu ska jag Hailey köra en tävling. Och jag tror Hailey kommer vinna. Alltså, hon kan ju alla hästar utan till. Ja, ni får hänga med. Jag vill bara lägga till den lilla detaljen att när Chloe sa brain freeze eller något, så menade hon att man ska inte se någonting. Man är så blind. Vet. Ja, man är blind liksom. Jag är blind! Nu ska Hailey gissa första hästen. Får du komma in i stallet? Hon ser ju ingenting för att det går då. Okej, vilken häst är det här? Jag måste bara känna mylen. Jag ska bara klämma. Okej, okay, får jag säga? Ja. Yppan. Vem är det? Ja, det var Calypso. Kolla, om man klämmer fast mule. Ja. Så skakar han. Aha. Bra. Jag ska gå in då. Nu är nästa. Nästa är nu. Nästa. Stopp. Vilken är det? Det är Pinglan. Vi vill titta. Ska jag titta på henne en gång? Nej, jag vet att det är Pinglan. Jo, kom. Det är färdigt. Pinglan. Trodde du att det var Pinglan? Tror du verkligen att det var Pinglan? Ja! Jag kände alltså så här, när jag kände så här på henne, så bara, det här är Pinglan. För jag kände på öronen, jag bara, det här. Jag kände så här, du fick böja henne. Nej, men alltså först, för jag gjorde så här liksom. Och då kände jag att det var Pinglan. Okej, men. Men du har ju inte fått poäng för. Nej. Nej. Minus. Okay. Minus. Inne nu. Mm. Framme, stopp. Vänta. Vad är det? Jag har ett öga. Vilken är det nu då? Det är Dolly. Det är Dolly! Det är Dolly! Nej, för det. Andas. Jag vill finna dig. Stanna. Var ska jag? Var är hästen? Lite framåt. Det är flisigt. Ja, nu är det Pinglan. Nu är det flisigt. Och nu är du jättegrisig för hon är jättegrisig runt munnen. Ja, nu går Pinglan. Du, åh, kolla jackan. Det var Manny först.
Ja, hej hej. Gussigus. Hailey tar handen dit du ska känna. Nu får du sträcka på dig uppåt. Stackars Rut. Jag känner okay. Dig Rut. Ja. Jag kan hästa. Yes, nu får du ta fram handen. Ta fram handen bara. Är det här med? Det här är Dolly. Ja, okej. Okay. Får du känna mig. Vad är det? Nu har jag börjat fälla på min pinna! Vad har den här hästen är lite... Mm. Det här är ju Uffa. Okej. Nej, men kan du inte få känna lite först? Känn lite till. Nej, vänta. Nej, det här är Kalle. Ja. Duktig. Puss. Puss. Nej, Tobias. Ska jag pingla nu? Eller Uffa, jag vill ha mest Uffa. Men du har ju en häst. Det här är Uffa, för jag gick inte för långt. Vänta, vänta. Får jag känna lite till? Det kanske inte var rätt det du sa innan. Uffa! Okej, bra. Kom igen. Är vi klara? Du sa Dolly till henne. Ja, men den första gången. Du har varit inne sen två gånger. Det var luren där. Så du sa Dolly, Uffa, Kalle. Och så sa du Rut på Mandy och Mandy på Rut. Nej, det gjorde du inte. Du hade fel en gång och det var på Uffa när du trodde att det var Dolly. Jag vann, ja. Jag tror du vann ändå. 2 poäng. Hon fick ju köra 3 gånger, jag fick bara köra 2. Ja. Ni hade ett fel var då. Du trodde ju att Mandy var pinglan. Ja, men jag... Det var en säng efteråt. Konstigt, ja. Det skojigt. Jag kände faktiskt att hon var så sträv. Ja. Det är inte Mandy. Så nu är det dags att avsluta den här videon. Och det var alltså... Jag trodde så att det skulle vara enklare än vad det var. För det var alltså jätte... Alltså det var typ... Ni såg ju där. Med Mandy så trodde jag det var pinglar för jag kände på öronen. Och de var nästan lika fluffiga. Båda två. Pinglarna har ju väldigt fluffiga öron. Och Mandy också. Uff, så då blev det att... Jag trodde, alltså sen kände jag på huvudet. Och då kände jag att det inte var pinglan då. Men det kändes ju så bra att det var pinglan. Men så var det inte. Men alltså det var typ så här. Men Calypso var enkelt för att när man tar så här på hans näsa så är jag så... eller så här om man liksom så här bara tar så går man... Ja, så gör han så. Men Dolly var det ganska enkelt. Det var lite mitt emellan. För det var lite svårt och lite enkelt och lite svårt. Alltså så. Ja. Det var väldigt roligt också att göra det. Men nästa gång kanske man kan göra typ så här. Alltså känna på svansarna och se vilka häst det är då. Ja. Eller så här höra. Så här om de travar så kan man så här höra vilken häst det är. Det är jättesvårt. Men ja, nu hade jag tänkt att avsluta den här videon. Och hoppas ni tycker det är kul att jag uppdaterar lite. Så ses vi nästa video. Hej då!